Ja, men så kul att få berätta sånt som kanske inte riktigt gemene man känner till och förstår. Ja, det här avsnittet, det ska handla om Lennart Hyland, tv-ikonen. Och gäst är ingen mindre än hans brorson Niklas. Och du jobbar också med tv. Mm, det har ju råkat falla sig så. Men du har ingen egen hörna. Ja, du var ju inne hos mig här. Så det här är ju en hörna. Och visst är det lite så att du har fått nyansera bilden av Lennart Hyland en del? Jag tänker det. Kanske inte så mycket som det borde göras, men då skulle du få hålla på i 10 timmar. Därmed inte sagt att man inte gjorde övergrepp eller kränkningar mot människor, för det gjorde många och så såg det ut. TV-fabriken special om Lennart Hyland, den första tv-ikonen, finns ute nu. På Spotify, iTunes och Acast.